secrets you're keeping, these promises strong as a spell. I'll never take it. Hej och välkommen till den här videon. I denna videon så är det äntligen Harry Styles-konserten. Jag ska äntligen få se Harry Styles, som jag har väntat på sedan oktober eller november 2019. Jajamän, jag köpte mina biljetter första gången han släppte sina biljetter, för när han skulle haft det någon gång 2020. Så jag köpte dem när de släpptes för första gången. Men nu ska jag äntligen se honom imorgon. Jag har nu äntligen kommit igång med YouTube igen, eller jag hoppas att det håller i sig. Idag redigerade jag min första video sedan mars. Och det är juni, eller ja, slutet på juni. Det är 28 juni om någon undrar. Idag redigerade jag min första video och det är min studentvideo. Om du inte har sett den, klicka på i-et eller gå i länken i beskrivningen, för att den är jättebra. Jag hoppas att det kommer gå bra för den. Den har ju inte kommit upp än. Den kommer upp i 8 ikväll. Och just nu är klockan 5. Nu ska jag fixa middag. Men innan jag ska fixa det så ska jag bara ta bort all den här disken som jag diskade innan. Här har vi då det färdiga resultatet med allting som jag har i min tacos. Och ja, jag har banan i min tacos. Det är jättegott. För er som gillar banan så borde ni testa det. Det är jättegott. Det blev fel med köttfärsen. Jag tog i alldeles för mycket vatten. Men det blir så ut som att det blir torrt, så jag bara tog i vatten. Och så blev det som en liten sås. Men det löser sig, jag har fått min tacos nu och nu ska jag äta. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle kolla på film nu. Och jag har en lista på min telefon på filmer som jag ska se i 2022. Överst på denna lista nu, jag tar uppifrån och ner, kollar jag på filmerna. Och det som är överst nu är Sleeping Beauty. Jag ska i alla fall se Sleeping Beauty nu, så att det ska bli kul. God morgon, nu är detta Harry Styles konsertsdagen. Idag är konserten. Nu tänkte jag göra någonting otroligt roligt. Så, jag hade ju såklart ett par skor när jag var på flaket, som ni såg i den videon, eller ni såg att jag var på flak och jag hade ju skor. Och i Stockholm så slänger man ju massa öl. Det är ju en grej. Och då blir skorna äckliga. Nu ska ni nog då få se mina skor, hur de ser ut efter flaket. Ja, alltså det syns inte alls lika tydligt på kameran som det gör på riktigt, men alltså de är helt förstörda. Och det är mina Nike-skor, och den andra ser likadan ut. Alltså, look at this. Not really pretty. Så, jag tänkte att jag nu ska försöka tvätta bort dem. Sen har jag också mina vita Vans här som blev lite äckliga under midsommar. Så jag ska ta dem också. Nu är klockan snart 2:30 och jag tänkte att jag skulle börja fixa mig för ikväll. Jag vet inte riktigt när vi ska vara på arenan, jag och min
kompis som jag ska gå med har inte riktigt bestämt när, men ja. Jag började fixa mig. Jag tänkte att jag skulle platta mitt hår, så att jag ska börja med det och sen ska jag ta och fixa mitt smink. Nu har jag plattat mitt hår, men jag satt upp det för sminket och jag vill också ha det uppe lite till. Och jag har fixat mitt smink som ni kan se. Jag gjorde, jag vet inte om man kan se det jättetydligt, men jag fixade guldögonskugga. Och det finns en anledning till det. Ni får se det senare. Jag har också tagit på smyckena jag tänkte att jag skulle ha idag, örhängen. Jag har bara inte tagit på ringarna. För att jag brukar alltid göra det precis innan jag går. Eftersom att man ska tvätta händerna flera gånger och sådär. Så ska jag fixa det sen. Jag tänkte äta nu. Eller i alla fall fixa maten och så. Men först tänkte jag att ni ska få se hur skorna ser ut. De är fortfarande blöta. Men man kan nästan se hur de kommer se ut när de är torra. Så här har vi då först Vansen. De är väldigt mycket vitare här än de är här. Alltså jag vet inte varför det blir så, men ja, så här ser de ut. Det här har kommit nu. Den här gröna som är här, det var inte så innan. Men jag tycker de ser väldigt bra ut faktiskt. Och så här är den andra skon. Alltså titta, de blev så himla rena. Alltså det här rostet som låg på, det försvann ju bara med vatten. Jag tror det skulle vara jättesvårt att få bort. Men det försvann med bara vatten och så tog jag sen såpa, gjorde dem, alltså så här, jag tog bort gamla fläckar som var på dem. Okej, så nu har jag ätit och jag har bytt om och jag är färdig att dra. Jag ska dra väldigt snart, jag kommer komma sent, men bara lite sent. Jag brukar inte komma sent, så det är okej. Så ja, jag vet inte hur jag ska filma detta, men här är toppen som jag har på mig. Den här köpte jag för kanske 4 år sedan, har aldrig någonsin använt. Så har jag dessa kostymbyxor. Som verkligen passar perfekt till den här occasion. Och jag vill verkligen ha vita skor på mig. Som ni ser har jag inte det, jag har på det här old school Vans. Men som ni vet så har jag tvättat mina vita skor. Jag har bara 2 vita skor, mina Nike och mina Vans. Jag har min väska och sen, som att det är lite sämre varje dag, så har jag med mig en vit jeansjacka som jag tar över. Okej, nu är klockan 8 och vi har kommit in i arenan. Och vi, direkt när vi kom in så satte vi oss i platserna och bara vilade fötterna. För att vi har stått upp jättelänge, det var ju krav att komma in. Alltså alla olika entréer, det finns liksom Z. Alltså A till Z, olika entréer. Men alla skulle in på samma ställe, så det var liksom kö. Så vi satt i kö. Men när vi kom in så satt vi på platser och nu har vi gått på toa. Och nu ska vi då köpa någonting och dricka eller, och äta. Eller ja, vi får se. Vi står nu i en kö här. Ja, utanför min arena. Så att, ja, jag får visa sen från våra platser. Det är väldigt bra platser faktiskt. Of my entire life.
I've been making music that we're gonna play for you tonight. Some of the happiest times of my life have been on stage playing for people like you. And thank you. It feels so incredible and special for me to be back out in Europe playing these shows. I'm so happy to be here again. I was a little bit longer than I was supposed to be, but I appreciate you all coming. Thank you. Thank you so much. Nothing about the way that you treat us, especially the moment to now. See the time that hair is small, like it's no big deal. You can let go, you can throw a party full of everyone you know. Not invite your family, cause they never showed you love. You don't have to be sorry. My dad is on a date in section 200. Where is section 200? He's over there. Where is, if you're in section 200, where are you? You're over there. What's your dad's name? Thomas? Thomas what? What? Ian are there. One more time. Ian Hager. Thomas Ian Hager. Where are you? Where are you, Thomas? Where is he? Where is he? Oh, there you are, Thomas. Ian Hager! Thomas! How's it going? If everyone can get really... If we can get really quiet. If we can get really quiet. We might be able to hear Thomas Ian Hager. Thomas! Thomas? How's it going, Thomas? Is it going well? Is this a first date? Is this a first date? Yes! Is this the first date? Second, third, fifth, sixth, seventh. Okay, Thomas. I think I see the future Mrs. Ian Hager. Thank you, Thomas. Make some noise for Thomas and his mates. I almost called her Mrs. Thomas. That's definitely not her name. Thank you very much. Why did you put your dad all the way up there and not down there? I'm sorry. I bet he got the tickets to the front and you made them switch. Yeah. What's your name? One more time. The G. Galadriel. Yeah. It's from Lord of the Rings. How old are you?
20. Is Lord of the Rings that old? It can't be! I guess the book is. Maybe the book. I didn't read the book, I watched the film. Okay. Make some noise for Galadriel! Are you having a good time so far? More importantly, do you like the lady that's on a date with? Very much so. Okay, thank goodness for that! Nobody's coming to help. Your daddy is blessed.
Nu är klockan 12:30 och jag kom precis hem. Så nu tänkte jag, alltså ska jag bara prata kort om konserten, väldigt kort. Den var jättebra, våra platser var väldigt väldigt bra för att det var sittplatser. De var ju långt ifrån men de var otroligt bra sittplatser. Så jag är sjukt nöjd med våra platser. Upplevelsen var fantastisk. Det var jättekul upplevelse, han var fantastisk på scenen, en fantastisk person som uppträder. Alltså han är liksom, han vet verkligen vad man ska göra när man uppträder för att få fansen glada och för att få vad fansen vill ha, att de ska få se vad de vill ha, vad de har betalt för och allting. Alltså han var fantastisk. Så det var så värt denna otroligt långa väntan under corona och allting. Så att ja, rekommendera er verkligen att se honom nästa gång jag kommer till Sverige, när det nu blir. Ja, detta blir då slutet av den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon och att ni tyckte att konsertklippen, eller klipp på konserten, var bra. Om ni tyckte om, eller du tyckte om videon, får du inte glömma att klicka på tummen upp. Det skulle göra mig jätteglad. Det visar det att ni tycker om den och det gör mig väldigt glad. Och ni får jättegärna kommentera någonting också. Jag tycker det är jättekul att
läsa kommentarerna. Så det hade jag blivit jätteglad över om ni kommenterar någonting. Vad som helst, ni bestämmer. Så hoppas jag också att ni kommer att kolla på min nästa video. Jag hoppas verkligen att jag har kommit in i ett YouTube-flow nu igen. Så att jag kan liksom få upp en video i alla fall en i veckan. För att nu har jag kommit in i det igen. Att jag tycker det är kul att redigera, jag tycker det är kul att filma. Och jag vill filma, jag vill redigera. Så att ja, jag hoppas verkligen att ni kommer att kolla på min nästa video. Hej då! Det var jätteligt sen jag sa det, men nu säger jag det.